så här så fort man sätter sig. Så jag tänkte tvinga honom till det här idag och samtidigt pranka honom. Så här har jag radat upp med hur mycket bajsmos som helst och det både stinker och ser ut som bajs. Men mer än det tänker jag inte berätta utan det får ni se. Så glöm inte tumma upp det här klippet, hashtagga Team Jonna så kör vi.